Föreställ dig att det sitter ett monster på ditt huvud. Det sticker ut två stora röda lönnlöv ur dina öron. Och ditt ena öga är utbytt mot en hamburgare. Det kanske känns lite knäppt, men du kan använda det här för att minnas vilka som är de tre största länderna i världen efter yta. Monster är ju i allmänhet ganska rysliga av sig. Det är alltså Ryssland som är nummer ett högst upp. Sen har vi lönnlöven, hämtade direkt från Kanadas flagga, nummer två. Och nummer tre är USA. I det här fallet symboliserad av en hamburgare, vilket också är USAs nationalrätt. Ganska enkelt, va? Låt oss fortsätta listan nerför kroppen. Om du tänker dig att du har ett par kinesiska ätpinnar eller chopsticks uppstuckna i näsan, än i vardera borre, så vet du att det fjärde största landet, knappt efter USA, är Kina. Tänk dig sedan att du gapar riktigt stort, precis samtidigt som någon skjuter en fotboll mot din mun så att den får in där och stannar kvar resten av dagen. Ett stort fotbollsland är ju Brasilien, som fotbollen alltså får representera. Sen kan du tänka dig att en liten känguru har kommit hela vägen hit från Australien för att studsa upp och ner på din haktipp. När du tittar ner så ser du kängurun där som ganska trevligt. Och du vet därmed också att Australien är världens sjätte största land. Om du sedan föreställer dig att du har opererat in en indisk gud i din ena armhåla och att du sticker fram ett gäng indiska gudaarmar där, så minns du att Indien är det sjunde största landet. Det känns som att det flyter på väldigt bra, så vi tar de tre sista också, så har vi hela topp 10 sen. Tänk dig att du har hyrt ut din navel till en arg gubbe som nu alltså bor där. Han är fortfarande arg, bankar med käppen mot din mage och tycker att det är lite för trångt och sådär. Men du låter honom förstås bo kvar, god hyresvärd som du är. Denna arga gubbe bör få dig att tänka på Argentina. Bästa kopplingen på rak arm. Och sen föreställer du dig att du har ett stort kassaskåp mellan dina knän. Tänk dig att det är fullt med juveler och pengar och grejer. Väldigt tungt, så du får trycka ordentligt för att hålla kassaskåpet uppe. Bra träning. Detta står för Kazakstan. Kassaskåp, Kazakstan. Och till slut vid dina fötter ser du bara framför dig en stor hög med alger. Tänk att det är algblomning på hela golvet där du befinner dig, och du kanske klafsar lite med tårna, känner efter så här, säkert jättebra för huden och naglarna, lite algbehandling där på golvet. Detta för att minnas världens tionde största land som heter Algeriet. Och det där var alltså de 10 största länderna i världen i storleksordning. Låt oss ta det från början och se hur många av dem du kan komma ihåg. Vi börjar med huvudet. Minns du vad det var som satt där uppe? Pausa om du behöver lite extra tid att tänka. Det var ett monster. Precis, mycket bra. Det var alltså det ryska monstret för Ryssland. Sen hade vi någonting som växte ut ur öronen, nämligen lönnlöv för Kanada. Nummer tre, det var det ena ögat som var utbytt mot en hamburgare, USA. Och sen hade du stoppat upp någonting i näsan. Det var ätpinnar, chopsticks, från Kina. Nummer fem, det var något som du hade fått in i munnen när du gapade riktigt stort. Nämligen en fotboll från Brasilien. Och så var det någonting på din haka. Och det var en känguru som hoppade upp och ner. Symboliserade Australien. Och så hade du opererat in någonting lite märkligt i din ena armhåla, nämligen en indisk gud, Indien. Och så hade du de sista, och då var det någon som bodde i din navel till att börja med. Det var
en arg gubbe, Argentina. Och mellan dina knän så höll du ett kassaskåp, Kazakstan. Och till slut vid dina fötter hade du fötterna i en stor hög med alger, Algeriet. Fantastiskt! Du kan nu rabbla de 10 största länderna i världen framlänges och baklänges utan några större problem. Dessutom kommer du förmodligen märka att det här sitter kvar väldigt mycket längre än vad information brukar sitta kvar. Det kan vara så att du kommer minnas de här 10 länderna för all framtid med lite tur. Du har precis använt minnestekniker, vilka i grunden handlar om att ta det man vill minnas och göra om det till någonting mer minnesvärt. Ofta en rolig bild som man sedan kopplar ihop med någonting annat så att man vet precis var man ska leta efter sitt minne. Och med lite träning kan man använda de här teknikerna för att minnas faktiskt nästan vad som helst. På min hemsida jonasvanessen.se hittar du fler videor som den här och andra minnestips. Om du vill har du alltså en hel värld av minnestekniker att utforska och det blir bara roligare och roligare. Men nu tycker jag att du ska leta upp din närmaste person och genast imponera med att du kan de 10 största länderna i världen i storleksordning. Lycka till! Och jag hoppas att vi ses snart igen.